Reportage Annika har mycket hänt i hennes liv. Hon har fått hundratals brev och många av brevskrivarna har blivit hennes vänner. Genom brev som jag har fått så tror jag igen att jag har kanske en chans. Att jag är en människa. Och att alla dömer inte mig. Men, att har du fått bättre självförtroende? Ja, jag tror på mig själv lite bättre nu. Hon hoppas förstås på att myndigheterna ska låta henne flytta till ett svenskt fängelse, om än det dröjer något år. Om du skulle få flytta över till Sverige, vad är det första du skulle vilja göra när du kommer hem? Gå på bakeri och äta prinsesstårta. Jag älskar prinsesstårta. Kommer du ihåg det från när du var liten? Ja, jag älskar den. Jättegod. Det finns inte alls här. Och sen skulle jag gärna vilja åka upp till havet. Jag saknar havet. Jag kanske åka ut på en båt någonstans där det är lugnt och tyst. Allt jag kan höra i vatten. Inte några människor, inte några bilar, inte någonting. Bara mig själv, ensam på vattnet. Leif Silbersky strategi för att få hem Annika bygger på att försöka få de kaliforniska myndigheterna att efterleva konventionen om överförande av fångar som både USA och Sverige skrivit under. Hur var det att träffa Silbersky igår, första gången? Jo, jag var jättenervös och jätteglad. Jag har hört så mycket av honom och jag är mycket hoppfull nu. Jag tror på honom faktiskt. Och han verkar mycket säker. Och det känns skönt. Han berättade om det här utslaget i Supreme Court. Ja. Att de måste sätta upp regler för överförande av fångar. Ja. Ja. Jag vet inte, det kommer nog bli appealed, som heter här, i högre dom. Men det är i alla fall ett litet steg framåt. Nu har det gått 12 år sedan Annikas pojkvän dödade två människor. En knarkhandlare och en polis. Hon var själv nära att bli skjuten. Det har varit 12 år av grubblande och tänkande. Hennes kristna tro har vuxit sig stark under tiden i fängelset. Och att det är två människor som inte får känna vinden, som inte kan se solen, och jag kan ju. Det är de två människorna som din kille dödade? Ja, just det. Och egentligen skulle jag också vara död, men det är jag inte. Så det måste vara en orsak. Det måste vara en gud. För om det är ingen gud så betyder de döden ingenting. Det måste vara en orsak. Och de måste vara på en bättre ställe. Det måste jag tro, annars orkar jag inte. Jag klarar inte. Tänker du någon gång på de här två döda männens familjer? Jämt. Jag är ansvarig. Inte på morden, men jag var där. Och att vara där när en människa dör, man kan aldrig bli fri från det livet. Så jag känner dem med mig jämt och deras familj med mig jämt. Och därför är jag tacksam för så mycket som jag har. Att jag är här och min mamma och ja, bara allting som händer. Även om det är dåliga saker. För det är andra som inte även kan vara med på dåliga saker. Okay. När det här sänds då sitter din mamma i vår godmorgonstudio. Är det någonting särskilt du vill säga till henne? Jo, jag älskar dig mamma hemskt mycket. Jag längtar hem. Jag vet att allt det här har varit svårt för dig. Och jag vill bara säga tack för att du är så stark och att du har gått med allt det här för mig. Och att jag längtar hem och jag hoppas att allt det här går med hela mitt hjärta. Jag älskar dig mamma. Det är allt.